ni kom hit. Och vi ska prata om de här strömningarna i politiken och medias roll. Jag ska gå över till andra sidan av studion där DNs chefredaktör Peter Wolodarski finns och Göteborgspostens politiska redaktör Alice Teodorescu. Välkomna båda två. Tack så mycket. Ja, Peter Wolodarski, hur orolig är du över den här utvecklingen och efter då presidentvalet i USA? Alltså för Sveriges del, en fråga som vi överhuvudtaget inte har pratat om ikväll, det är ju säkerhetsfrågorna. Hur påverkar det Sveriges säkerhet? Eftersom NATOs framtid står på spel, den här kollektiva försvarsgarantin som USA ställde ut efter andra världskriget är ifrågasatt. Trump har sagt saker om Vladimir Putin. Applebaum talade vi också lite om. Ja, precis. Men det är ju, tror jag egentligen, även bortsett från det här Socialdemokraterna mot Moderaterna, men egentligen så borde det partierna borde prata väldigt mycket om nu. Hur det här faktiskt konkret påverkar Sverige. Därför att jag tror att nästan alla är överens om att det påverkar Sverige. Oavsett vad man tycker om högerpopulistiska partier så får det en konkret betydelse. Och Alice Teodorescu, vad menar du är den viktigaste slutsatsen att dra nu efter det amerikanska valet? Det finns flera slutsatser. Dels att man måste kunna diskutera alla frågor i samhället utan att det finns politiker eller mediala personligheter som är framme med epitetstämplan. Men också att media har ett ansvar när man försöker göra karikatyrer av åsiktsströmningar som inte stämmer överens med journalistkårens uppfattningar. Och vi pratar ju väldigt mycket om mångfald vad gäller etnicitet, men vi pratar inte om mångfald vad gäller idéer. Och det gör att journalister har svårt att förstå de grupper av väljare som de inte själva representerar. Har journalisterna svårt att förstå? Jag tror ju en sak om journalister, man kan säga att det finns inte en enda uppfattning bland journalister. Det finns inte en uppfattning som jag menar, vi tre här har säkert massa olika uppfattningar om saker och ting. Och jag vet inte ens vad alla tycker. Därför att de flesta journalister säger inte vad de tycker. Och det är ju en del av den professionella rollen. Så det är ju väldigt viktigt att hålla fast vid i den traditionella nyhetsrapporteringen. I en tid där vi ser att det sprids väldigt mycket falska påståenden digitalt. Till exempel nu i den amerikanska valrörelsen så spreds det ett påstående i ett socialt medium om att påven skulle ha sagt att han var för Trump. Den delades på Facebook nästan 1 miljon gånger. Flera miljoner människor såg det. Det var helt falskt. Va? Så att vi har ju en helt ny situation där det vid sidan om de traditionella medierna finns så mycket, mycket mer. Att man inte kan tala om medier bara som SVT eller DN eller Göteborgsposten. Det är ett myller av olika röster som hörs. Jag tror absolut, vi vet inte vad varje enskild journalist tycker. Men det vi vet det är att man som journalist antingen kan bedriva agendasättande journalistik som DN gör nu för tiden. Eller så kan man vara konsekvensneutral. Och är man konsekvensneutral då ställer man frågor som inte ger uppenbara svar. Därför att man är rädd för att fiska i grumligt vatten eller man är rädd för att vissa partier ska gynnas eller missgynnas. När man har det som utgångspunkt då ser väljarna igenom det och då kommer de vända sig mot med. Och medierna ska alltid granska makten. De ska inte liera sig med den. Det håller jag helt med om. Som vi granskar Riksrevisionen, en del av den offentliga makten, leder till att riksrevisorer avsätts. Vi pratar om problem oavsett konsekvens. Det är min inställning att det är så det ska vara. Sen är det naturligtvis upp till andra att bedöma om vi klarar det eller inte. Jag menar, du anser att de inte klarar det? Jag började skriva om de här frågorna för 6 år sedan. Och jag har blivit stämplad som det ena med det tredje. Nu sitter Socialdemokraternas partisekreterare och säger det jag har sagt i 6 år. För ett år sedan så borde vi ha problematiserat vad en fri migration som det var under 8 år med alliansregering gjorde med en väldigt generös välfärdsstat. Vad gjorde det ändå? Då smällde ni upp 100 glada kändisar som är för humanism. Alla är för humanism. Det är inte det människor är oroliga för nu. Det är ett samhälle som håller på att splittras och som håller på att få en etnifierad underklass. Och det borde vi alla vara allvarliga. Jag tror att det läget särskilt efter den här valsegen som då Trump har vunnit, som inte var, man ska komma ihåg, det var väldigt jämnt. Och Hillary Clinton fick faktiskt fler röster. Men jag tror det är läge liksom att vara lite mer
ödmjuk, inte så självsäker om alla slutsatser. Om man tar medier i Sverige så är det så att när man mäter förtroende, och i Sverige har vi ju traditionellt sett, och det har vi fortfarande även om det finns vissa sprickor i fasaden, traditionellt sett väldigt högt förtroende för svenska samhällsinstitutioner i ett internationellt perspektiv. Det är, skulle jag säga, en guldreserv som vi har i Sverige. Och som vi borde vara rädda om. Ja, jag håller helt med om det. Och den institution i Sverige som hade allra högst förtroende när vi senast mätte det här i våras var faktiskt Sveriges Television. Mm. Så att man måste liksom absolut ta kritik på allvar. Upprätthålla konsekvenserna och neutralitet i nyhetsrapporteringen. Jag delar helt den uppfattningen. Jag gör vad jag kan för att det ska prägla vår rapportering. Men det är också så att inte bidra till, och där håller jag faktiskt med Jimmy Åkesson, inte bidra till att skapa falska motsättningar. Inte bidra till ett mer uppskruvat tonläge än det vi redan har. Utan snarare tala mer med varandra om de reella problem som finns. Enligt SOM-institutet i Göteborg så har ju ungefär 7 av 10 svenska förtroende då för radio och tv i Sverige. Kan man då tala om ett utbrett missnöje med hur medierna sköter sitt uppdrag? Ja, det tycker jag man kan. Därför att det är inte alltid som det kommer fram i de här mätningarna. Och det är också väldigt populärt nu att påstå att det är de medier som har en avvikande uppfattning, som till exempel vår ledarsida, som har varit väldigt kritiska mot inte minst hur borgerligheten har hanterat det här. Och att det är vi som har skapat den här trenden. Jag skulle säga att de politiker här i USA, i England, i resten av Europa som kapitaliserar på den här oron, det är inte de som har skapat den. De har bara varit smarta i ett läge när resten av politikerkåren har blundat och ägnat sig åt symbolpolitik när det finns reella frågor som det egentligen inte finns någon höger-vänster-dimension i. Det är givetvis inte en enskild ledarsida som skapar de här trenderna. Nej. Inte heller Dagens Nyheter eller Sveriges Television. Utan det är ju så att ser man globalt så ser man de här tendenserna praktiskt taget överallt. Mm. Och jag tror att den grundläggande förklaringen till varför vi har hamnat där vi har hamnat, det är en ekonomisk förklaring och en teknologisk förklaring. Det är globalisering och digitalisering som gjort att vi har hamnat i en mycket mer instabil fas i utvecklingen, helt enkelt. Jag tror att det fanns en vilja till den politik som vi har fått. Jo, men det här ser man i såväl demokratier som i diktaturer. Och som driver just nu politiken mot mer av åternationalisering. Och digitaliseringen har ju förändrat maktrelationer. Så att man måste liksom se den här liksom övergripande trenden, och att det kommer förmodligen att vara stökigt ett bra tag till innan läget har liksom hittat en ny jämvikt i samhällen. Delar du den bedömningen? Nej, jag tror att det är viktiga faktorer, men till syvende och sist så är det sånt som kommer ganska högt upp på den här skalan, tror jag. Jag tror att det som är i grunden, och det var vad den här kvinnan sa i reportaget innan, det handlar om otrygghet. Och vi pratar inte säkerhetspolitik för att det fortfarande är så pass långt bort. Fast det är inte långt bort. Nej, det är inte. Men säkerhetspolitiken är inte långt bort. Jag håller helt med dig. Vi får ta en diskussion om säkerhetspolitiken nästa gång. Jag måste tacka er båda för vår programtid är slut. Och det är dags att sätta punkt för kvällens agenda något senare.